Jag växte upp med min pappa. Min mamma lämnade oss när jag var väldigt liten. Jag minns inte hennes ansikte. Pappa pratade aldrig om henne. När jag frågade sa han bara: "Hon är borta." Det var allt. Så jag slutade fråga. Vi bodde i ett litet hus nära älven. Där var det lugnt. Vi fick nästan aldrig besök. Min pappa arbetade hårt. Han lagade bilar i en liten verkstad. Han kom hem sent och var alltid trött. För jobbet var ofta tungt. Han åt sin middag tyst och gick tidigt i säng för att vara pigg nästa dag. Jag var hemma ensam för det mesta. Jag läste många böcker och promenerade ofta vid älven. Jag såg på vattnet när det flöt långsamt och stilla. Jag älskade den stillheten. Jag pratade inte mycket med andra eftersom jag inte litade på dem. I skolan var jag annorlunda. De andra pojkarna lekte tillsammans, skrattade och berättade historier. De verkade ha mycket roligt. Jag satt ofta ensam i ett hörn av klassrummet. Jag gjorde mitt arbete och gick när klockan ringde. Några pojkar ville bli mina vänner, men jag stötte bort dem. Jag trodde inte på vänskap, för jag tänkte att den inte var äkta. Min pappa sa alltid: "Människor går, förvänta dig inte att de stannar." Jag trodde honom. Han hade rätt. Det var likadant med flickor. De log mot mig och pratade med mig, men jag svarade inte. Om de ställde frågor gick jag bara iväg utan att reagera. Jag såg hur de skrattade med andra och bytte vänner. Idag gillade de någon och nästa dag gillade de någon annan. Jag tänkte att de inte var ärliga och att deras ord inte betydde något. Därför ville jag inte slösa min tid. Jag fokuserade på skolan för att höja mina betyg. Senare fokuserade jag på arbetet. Jag behövde inga människor runt mig och jag var okej ensam. Åren gick. Jag avslutade skolan. Jag hjälpte min pappa varje dag i verkstaden. Varje dag var likadan. Jag steg upp tidigt, hjälpte honom och arbetade hela dagen. Ibland kände jag mig ensam när jag såg de andra pojkarna som skrattade tillsammans. Men jag hade vant mig vid att vara ensam. Jag fann tröst i mina böcker. Berättelserna var mina vänner. De gav mig en flykt från verkligheten. Jag föreställde mig hur det skulle vara att uppleva äventyr. Men i mitt hjärta visste jag att jag inte var redo att öppna mig. Rädslan för besvikelse var stark. Jag undrade ofta om jag någonsin skulle hitta modet att släppa in nya relationer. Jag åt middag med min pappa. Vi pratade lite, nästan ingenting. Tystnaden mellan oss fanns alltid där. Sedan gick jag till sängs. Nästa dag var det samma igen. Livet var enkelt. Livet var lugnt och förutsägbart. Jag var inte ledsen, men inte heller riktigt glad. Jag tänkte att så är livet. Jag trodde att jag inte behövde något mer. Sedan ändrades allt en dag. Det var en vanlig dag, som alla andra. Jag steg upp tidigt och gjorde mig klar för dagen. Jag åt frukost snabbt och gick sedan till verkstaden. Pappa var redan där och arbetade flitigt med en bil och jag visste att han gjorde sitt bästa. Han sa inte mycket. Det gjorde han aldrig. Jag tog mina verktyg och började arbeta. Luften luktade olja och metall och jag trivdes i den miljön. Ljudet av motorer och hammare fyllde verkstaden och var för mig en välkänd melodi. Det var mitt liv. Det kände jag väl. Då kom hon in. En tjej. Hon såg sig omkring och gick närmare, tveksam men bestämd. Hon hade problem med sin bil, ett fel jag sett många gånger. Jag såg henne inte i ansiktet, för jag var upptagen med mitt arbete. Det brydde mig inte. Jag ville bara laga snabbt. Jag torkade av händerna och frågade vad som var fel. Hon förklarade:
Men jag lyssnade knappt, för jag ville laga bilen och fortsätta arbeta. Hon tackade artigt. Jag svarade inte, eftersom jag inte gillade småprat. Jag trodde att hon skulle gå. Men hon stod kvar och såg sig omkring. Gillar du jobbet här? Frågade hon plötsligt. Jag svarade inte genast, för frågan överraskade mig. Jag tyckte inte om småprat. Hon log vänligt och sa, du är väldigt tyst. Hennes ord träffade mig oväntat. Jag kände mig plötsligt obekväm i min tystnad. Jag teg och försökte fokusera på arbetet. Hon skrattade tyst. Inte högt som andra. Det störde mig inte. Jag lagade bilen och gav henne nycklarna. Hon tackade igen och gick. Jag trodde att det var slutet. Men nästa dag kom hon tillbaka. Den här gången hade hon inget bilproblem. Hon stod bara i dörren och tittade in i verkstaden. Jag ignorerade henne. Jag ville inte bli distraherad. Hon kom närmare och sa, får jag titta på? Jag rynkade pannan. Titta på vad? Frågade jag. På ditt arbete, sa hon. Jag skakade på huvudet och tänkte att jag hellre ville jobba ensam. Men hon gick inte. Hon log bara och sa, okej, då väntar jag ute. Jag förstod henne inte. Varför var hon här? Vad ville hon av mig? Under de följande dagarna kom hon tillbaka gång på gång. Ibland ställde hon frågor om mitt arbete. Ibland satt hon bara ute och tittade, som om hon var fascinerad av det jag gjorde. Pappa märkte det och sa, hon är annorlunda. Jag svarade inte. Jag ville inte prata om henne. Jag ville inte tänka på henne. Men jag gjorde det ändå, utan att vilja. En kväll såg jag henne vid älven. Hon satt på en sten och tittade på vattnet som sakta kluckade. Jag gick förbi henne. Men hon vände sig om och log. Hennes leende var varmt och vänligt. Det gjorde något med mig. Jag kände mig konstig, men också nyfiken. Vad tänkte hon göra? Jag ville veta vad hon tänkte och kände. Det var inte bara leendet, det var också hennes sätt som lockade mig. Jag bestämde mig för att inte gå därifrån. Jag stod kvar och betraktade henne när hon såg ut över fjärran. Tycker du om älven? Frågade hon. Jag stannade. Ingen hade någonsin frågat mig något sådant. Jag nickade långsamt. Hon sa inget mer. Hon satt bara där, stilla. Det kändes konstigt. Jag tänkte att hon var som de andra. Hon kommer att gå. Men hon gick inte. Och det gjorde mig rädd. Dagarna gick och hon kom tillbaka gång på gång. Varje morgon kom hon in i verkstaden. Ibland hade hon en fråga. Ibland tittade hon bara på. Pappa vande sig vid henne. Han log till och med när hon kom. Men jag förstod henne inte. Hon var annorlunda. Hon betedde sig inte som andra människor. Hon pratade inte för mycket. Hon ställde inte många frågor. Hon stannade bara kvar. Och jag visste inte varför hon gjorde det. En eftermiddag tog hon med kaffe. Hon ställde koppen på bordet bredvid mig. Till dig, sa hon. Jag tittade på kaffet, men tog det inte. Jag dricker inte kaffe, sa jag. Hon log bara. Då tar jag med te nästa gång, sa hon. Jag rynkade pannan. Varför? Frågade jag. Hon ryckte på axlarna. För att du jobbar hårt. Jag svarade inte. Jag tog mina verktyg och arbetade vidare. Men jag såg hur pappa tog kaffet och låg mot henne. Han tyckte om henne. Jag visste inte varför. Hon började också komma på kvällarna. Ibland satt hon vid älven. Ibland promenerade hon nära verkstaden. Hon frågade mig ingenting. Hon förväntade sig ingenting. Hon var bara där, och det störde mig inte. Jag trodde att hon skulle bli uttråkad. Jag trodde att hon skulle sluta komma. Men det gjorde hon inte. En kväll såg jag henne sitta på en gammal bänk vid älven. Solen höll på att gå ner. Vattnet såg gyllene ut. Jag var trött. Men jag gick fram till henne. Varför kommer du hit varje dag? Frågade jag. Hon tittade på mig och log. För att jag vill,
Hennes svar gav ingen mening för mig. Du känner mig ju inte, sa jag. Hon lutade huvudet lite. Kanske känner jag dig ändå. Jag skakade på huvudet. Nej, det gör du inte. Hon teg ett ögonblick. Sedan sa hon, kanske tror du att människor alltid går, men jag är kvar. Hennes ord gjorde min bröstkorg tung. Jag visste inte varför. Jag sa ingenting. Jag satte mig bredvid henne. Himlen blev mörk. Och vi stannade där, i tystnad. Vinden blåste milt. Det var en stilla natt. Jag hörde älvens vågor. Jag kände mig inte ensam. Jag ville veta mer om henne. Varför ville hon vara här? Vad tänkte hon? Jag tittade på henne och undrade vad hon kände. Hennes ögon glittrade i stjärnljuset. Det var ett nytt ögonblick för mig. I denna tystnad kände jag en förbindelse jag inte väntat mig. Jag ville utforska den, ville veta mer om hennes tankar och drömmar. Denna natt kändes annorlunda. Det var som om världen stod still och bara vi fanns kvar. Det var en märklig men vacker förbindelse som gav mig mod. Nästa dag tog hon med te. Hon ställde koppen bredvid mig som tidigare. Jag tittade länge på muggen. Sedan tog jag den i handen för första gången. Den var varm. Jag tog en liten klunk. Hon log. Hon sa inget. Hon behövde inte säga något. Något förändrades. Jag visste inte vad. Men för första gången kände jag mig inte ensam. Hon blev en del av mina dagar. Det hade jag inte väntat mig. Men jag märkte det när hon inte var där. Varje morgon kom hon till verkstaden. Varje kväll satt hon vid älven. Ibland pratade hon. Men inte mycket. Hon ställde aldrig frågor jag inte ville svara på. Hon pressade mig inte. Hon bara fanns där. Och jag lät henne finnas där. En dag kom hon senare än vanligt. Jag lagade just en bil. Men jag tittade mot dörren. Hon var inte där. Jag sa till mig själv att det inte spelar roll. Jag arbetade snabbare. Jag ville ignorera känslan i bröstet. Timmarna gick. Hon kom inte. Jag sa till mig att hon var upptagen. Kanske hade hon något bättre att göra. Kanske var hon trött. Kanske hade hon gått. Men på kvällen kom hon ändå. Hon gick långsammare än vanligt in i verkstaden. Förlåt, sa hon. Jag hade något att ordna. Jag frågade inte vad. Jag nickade bara och fortsatte arbeta. Men mina händer skakade lite. Jag visste inte varför. Hon såg på mig en stund. Sedan lade hon något på bordet. Till dig, sa hon. Det var en liten ask. Jag rynkade pannan. Varför? Frågade jag. Hon log. Öppna den senare. Sedan gick hon. Den natten satt jag på sängen och tittade länge på asken. Den var liten och enkel. Jag tvekade innan jag öppnade den. Inuti låg en nyckelring. En liten silvernyckel på ett svart snöre. Den var enkel. Precis som jag. Precis som mitt liv. Jag förstod inte varför hon gav mig den. Men jag höll den länge i handen. Sedan stoppade jag den i fickan. Nästa dag var hon där igen. Hon betedde sig normalt. Som om inget hade hänt. Jag ville fråga henne om nyckelringen. Men jag visste inte hur. Så jag fortsatte bara arbeta. Hon tittade på, som alltid. Men något var nu annorlunda. Jag kunde känna det. En kväll frågade hon. Tänker du ibland på att lämna den här staden? Jag såg förvirrat på henne. Varför? Hon ryckte på axlarna. Jag bara frågar, vill du inte se andra platser? Jag skakade på huvudet. Det här är mitt hem. Hon log. Hem är inte alltid en plats. Jag förstod inte vad hon menade. Men jag frågade inte. Dagar blev till veckor. Hon fortsatte att komma. Och något i mig förändrades mer. Jag stötte henne inte längre bort. När hon talade lyssnade jag. När hon kom med te drack jag det. När hon satt vid älven satte jag mig bredvid. Kvällarna vid älven blev viktiga för mig.
Jag ville känna hennes närhet. En dag sa pappa något som överraskade mig. Hon bryr sig om dig, sa han. Jag rynkade pannan. Hon är bara vänlig, sa jag. Men i mitt hjärta visste jag att det var mer. Jag började uppskatta hennes uppmärksamhet. Hennes närvaro gjorde mina dagar ljusare. Det var en känsla jag inte känt på länge. Jag ville tillbringa mer tid med henne. Jag ville veta vad hon tänkte och kände. Det var inte bara vänlighet. Det var något speciellt. Och det gjorde mig både glad och rädd. Han skakade på huvudet. Nej, sa han. Det är mer än så. Jag svarade inte. Jag ville inte tänka på det. Men jag gjorde det den kvällen när jag såg henne vid älven igen. Jag gick snabbare. Hon log när hon såg mig. Jag satte mig bredvid henne. Vi tittade på vattnet. Då grep jag, utan att tänka, i fickan och tog fram nyckelringen. Jag visste inte varför, men den kändes viktig. Hon såg den i min hand och log. Du behöll den, sa hon. Jag nickade. Ja. Solen gick ner. Himlen var orange och rosa. Luften var sval. Jag såg på henne och frågade för första gången, varför stannar du? Hon blev inte förvånad. Hon log bara. För att jag vill. Och för första gången trodde jag henne. Hon var fortfarande kvar. Varje dag kom hon till verkstaden. Varje kväll satt hon vid älven. Och varje gång kände jag något annat. I början var det litet. Bara en tanke. Bara en känsla. Men det växte. Jag började vänta på henne. Jag lyssnade noga när hon talade. Jag tittade mot dörren innan hon kom. Det var märkligt. Jag visste inte vad det betydde. Och jag var rädd att fråga mig själv. En dag regnade det. Verkstaden var tyst. Inga bilar kom. Pappa gick hem tidigt. Jag satt ensam och lyssnade på regnet mot taket. Jag sa till mig att hon inte kommer idag. Ingen går ut och promenerar i regn. Men då såg jag henne. Hon stod i dörren. Genomblöt av regnet. Hon låg. Du är fortfarande här, sa hon. Jag rynkade pannan. Du är blöt, sa jag. Hon skrattade. Ja, jag vet. Jag suckade och hämtade en handduk. Hon tog den, torkade sitt ansikte och satte sig på stolen bredvid mig. En stund sa hon ingenting. Hon lyssnade bara på regnet. Sedan frågade hon. Känner du dig ibland ensam? Frågan överraskade mig. Jag svarade först inte. Jag hade alltid varit ensam. Men var jag ensam? Nej, sa jag till slut. Jag behöver inga människor. Hon såg på mig. Hennes ögon var lugna. Men du låter mig stanna. Jag ville protestera, men jag stannade. Hon hade rätt. Jag hade aldrig skickat bort henne. Jag hade aldrig stött bort henne. Hon var annorlunda. Och jag visste inte varför. Regnet föll vidare. Himlen var grå. Verkstaden var kall. Men med henne där kändes det varmt. Jag visste inte vad jag skulle säga. Så jag sa ingenting. Och för första gången kändes tystnad inte tom. Den kändes full. Full av något jag inte förstod. Dagarna gick. Jag började lägga märke till små saker. Jag märkte hur hon log tyst när hon var nervös. Jag märkte hur hon såg upp mot himlen när hon tänkte. Jag märkte hur hon alltid satt på samma bänk vid älven, som om hon hörde dit. Hennes närvaro blev viktigare för mig. Det var som om jag såg världen på nytt genom hennes ögon. Jag insåg att hennes tankar var djupa, och jag ville förstå dem. Jag ville veta mer om henne. Det var både spännande och skrämmande. Det var en ny känsla som jag inte var van vid. En kväll när hon kom tillbaka kände jag förändringen i luften. Det var inte bara regnet som föll. Det var också förändringen i oss. Vi satt där, och tystnaden var inte längre obekväm. Den var varm och inbjudande. Kanske var det början på något nytt.
något jag inte helt kunde greppa, men jag ville försöka. Jag ville ta reda på vad som fanns i hennes huvud. Det var ett nytt äventyr för mig och jag kände att jag var redo att våga. De där små sakerna stannade i mitt huvud. De försvann inte, hur mycket jag än ville ignorera dem. En kväll var hon mycket tyst. Hon satt vid älven och såg på vattnet som stilla kluckade. Jag satte mig bredvid henne och såg hur små vågor glimmade i kvällssolen. Vad är det? Frågade jag till sist. Hon suckade. Inget, jag tänker bara. Jag väntade i tystnad. Men hon sa inget mer. Så jag satt bara där och tittade på henne medan hon tänkte. Jag såg hur himlen bytte färg. Först mjuka blå och gula toner, sedan djupt orange. Luften var sval och frisk. Vinden var mjuk och bar doften av nytt gräs. Det kändes fridfullt. Men något var annorlunda. Hon vände sig mot mig. Om jag går en dag kommer du att sakna mig. Frågan träffade mig hårt. Jag stirrade på henne utan att kunna tala. Jag ville säga nej. Jag ville säga att det inte spelar roll. Men orden kom inte. Jag visste inte vad jag skulle säga. Så jag teg och försökte samla en klar tanke. Hon log. Men den här gången var leendet sorgligt och tungt för mitt hjärta. Det är okej, viskade hon. Jag vet redan svaret. Jag försökte glömma henne, men det var omöjligt. Jag låg i sängen och stirrade i taket medan tankar snurrade. För första gången ställde jag en fråga jag aldrig ställt. Vad händer om hon går? Och för första gången var jag rädd för svaret. Nästa morgon kom hon inte. Jag sa till mig själv att det är inget. Kanske var hon upptagen. Kanske kommer hon senare. Men timmarna gick och hon kom inte. Verkstaden kändes tom trots motorernas vanliga lugna musik. Älven kändes tom trots vinden över vattnet. Något saknades. En oro spred sig i mig som jag inte kunde ignorera. Nästa dag var hon fortfarande inte där. Jag väntade och väntade, men hon kom inte. Jag sa om och om igen till mig själv att det inte spelar någon roll. Jag sa att det inte är viktigt. Men djupt inne visste jag att det var viktigt. Den kvällen gick jag till älven för att hitta lugn. Hennes plats på bänken var tom och det gjorde mig ledsen. Luften var kallare än dagen före. Himlen var grå och dimmig, vilket gjorde mitt humör ännu tyngre. Jag satt där och väntade på ingen. Vattnet rörde sig långsamt och jämnt. Vinden viskade i träden. Men inget kändes detsamma. Älven verkade tystare, som om den speglade mitt inre kaos. Då såg jag det. En liten lapp på bänken. Mina händer kändes tunga när jag plockade upp den. Pappret var skrynkligt, som om hon lämnat det snabbt och inte ville att någon skulle se. Mitt hjärta slog snabbare när jag läste orden. Jag var tvungen att gå. Men jag hade rätt. Du kommer att sakna mig. Jag läste det om och om igen, som om orden kunde ge mig ett svar. Mitt bröst blev trångt och andan stockade sig. Mina händer skakade när jag höll i lappen. Jag ville låtsas att det inte betydde något. Men jag kunde inte. För hon hade rätt. Jag saknade henne. Jag saknade hennes röst och hur hon alltid satt på samma plats och lyssnade på mig. Jag saknade de små samtal vi hade. Jag saknade hur hon såg på mig, som om hon visste något jag inte visste. Den natten satt jag ensam och höll nyckelringen i handen. Jag snurrade den mellan fingrarna och kände dess tyngd. Hon var borta. Men hon var fortfarande här. I mina tankar. I mitt hjärta. Jag hade i åratal hållit människor på avstånd för att skydda mig själv.
Jag hade hela mitt liv trott att jag inte behövde någon. Men nu kände jag sanningen. Mitt hjärta var inte längre stängt. Det hade öppnat sig utan att jag märkt det. Och nu visste jag inte hur jag skulle stänga det igen. Jag kände en tomhet jag inte kände till, som tryckte mig. Jag ville ha henne tillbaka. Jag ville känna hennes närhet igen, värmen i hennes vänskap. Hennes frågor och hennes leende. Dessa små saker hade förändrat mitt liv. Jag ville inte längre vara ensam. Jag ville inte tillbaka till livet där jag inte behövde någon. Nu visste jag att varje människa som kom in i mitt liv hade en egen mening. Och jag ville inte bara sörja henne. Jag ville få chansen att säga vad hon betydde för mig. Jag ville visa henne att jag behövde henne, att hon hade en plats i mitt hjärta. Men hur skulle jag göra det? Det kändes som ett stort mysterium jag inte kunde lösa. Jag ville hitta modet att tala. Orden fanns där, men de ville inte komma ut. Hon skulle veta hur viktig hon var, hur mycket jag uppskattade henne och att jag ville öppna mig. Tack för att du lyssnade på mig. Det betyder mycket för mig att du är här och läser mina berättelser. Jag skriver många berättelser här och hoppas att de ger dig glädje och lite inspiration. Jag tycker att varje berättelse är en egen värld som väntar på att upptäckas. Det finns så många teman och idéer som vi kan utforska tillsammans. Vilka typer av berättelser vill du höra? Romantik, äventyr, fantasi eller kanske något helt annat som ligger dig varmt om hjärtat? Och är berättelserna lätta att förstå? Eller tycker du att de är för svåra? Det är viktigt för mig att de hjälper dig att lära svenska. Jag vill att du inte bara blir underhållen utan också lär dig något. Berätta vad som intresserar dig, så ska jag göra mitt bästa för att uppfylla dina önskningar. Jag ser fram emot dina idéer och att skriva nya berättelser för dig. Kanske har du egna erfarenheter eller tankar som du vill dela. Det skulle jag bli mycket glad för. Tillsammans kan vi ge oss ut på en fantastisk berättarresa.